I flera år har han skrivit musikhistoria med folkkära dansbandet Flamingokvintetten. Ja, basisten Dennis Jainbrink har lämnat ett bestående avtryck på svenska underhållningsscenen i över 60 år. Men efter alla år i rampljuset tycks musikresan ha tagit stopp. Ja, den numera 76-åriga dansbandsstjärnan kan numera dra sig tillbaka och njuta av livet som pensionär på heltid. Men på senare tid har också musikern drabbats av ett tungt hälsobakslag. Även om han har sett strålar av glädje på scenen, har Dennis kämpat länge med smärtor i kulisserna. För sajten Hänt berättar folkkära artisten att han redan förra året drabbades av bältros. Han berättar hur han först upptäckte hur han hade fått ett utslag på halsen och uppsökte sjukvård. Det har faktiskt inte gått bort än, jag lider med det. Jag har varit och undersökt det på olika ställen, men de har inte gått bort så jag vet inte vad man ska göra egentligen, säger han. Dennis berättar vidare att han fick smärtsamma blåsor på halsen som nu är borttagna sedan en tid tillbaka. Men smärtan den består, petar jag på halsen här så bränner det, det är som när man bränt sig på en manet i havet eller bränt sig på ett strykjärn. Så är det hela tiden så, det är lite jobbigt på nätterna när man ska sova. Dennis berättar att det smärtar särskilt om han har på sig skjorta. Kragen skaver lätt till vilket gör att det gör ont runt halsen. I nuläget berättar Dennis att det inte finns några fler planer på annan medicinering än den han har idag. Jag har käkat medicin i ett helt år nu till nyår. Det hjälper lite grann den här medicinen. Man tänkte att den här nervsmärtan kunde avta men den sitter kvar. We'll be right back.